Men du måste kolla i spegeln för att du börjar filma. Nej, nej, nej. Jag har fin av Jenny Black heter hon nu faktiskt. Jennys... Vad gör... Hon sitter så. Vad gör du för något? Bilder på mig själv. Ja, smal och fin. Mm. Var länge sedan. Ja, du lämnade mig för en annan man. Okej. Okay. Jag var lite sur över att du ville snaska kotten. Men det gick över. Din bögfas gick över. Ja, precis. Jag snaskar mig själv. Numera jag har blivit vig i ryggen. Vad är det du äter för något? En skumtomt. Mm. En sockerbit. För fan, nu fick jag in den. Jag fick in den. Hela ja. också. Vad fint. Ja, det är så himla härligt. Hur har det gått med rädda röven då? Rädda Billy var det från början nu. Eller det var det inte, för sig. Rädda röven. Hur går det med den? Har du fått några bidrag? Försäkra hon upp den. Vilket jävla svin alltså. Nej men nej, rädda alltså, röven, du har ingen röv kvar. Nej, jag har typ nästan ingen röv kvar. Eller jag är fortfarande ganska bred som jag har typ ingen röv kvar. Kvinnligt ändå. För att jag började äta veganmat. Så det är ju kvinnligt ändå. Ja, det här är inte raw food då. Det här nu är... pratar jag faktiskt med honom. Okej, det där kommer inte med på film. Nej, men vad sa du? Det var ju jag satana. Jag har ju gått ner 11 kilo. Åh, fy fan. Tack vare det här raw food och vegan skiten då. Vegan skiten. Hårda ord. Ja, sa jag bara pasta va. Mm. Bra grej, så röven är borta, så det finns inte så mycket pengar på den. Nej, så det firar du med att käka godis nu då? Firar med att käka godis. Har du köpt mycket eller? Äkta raw food godis. Åh, fy fan är du. De här melonstängerna är ju inte tråkiga. Jag slickar på den än, Jenny lagar mat till mig här idag också. Ja, veganmat. Veganmat, ja. Någon jävla chilisås med färsk potatis. Nej, söt potatis. Det är därför jag är så söt med min mörsa här. Den har tagit mig 37 år att få fram faktiskt. Det är moppmörsa deluxe om man säger så. Det är knappt så att den stannar kvar. Du filmar med, du filmar det varje dag. Ja. Nej, det gör jag inte. Det jag ville säga bara. Alltså, om mina rakblad är slut så går jag ner till X2000 bara och ser förbi. Så försvinner den. Kan jag få lite ögon sen. Vad sa du? Kolla här. Vet du. Men du, vad var det jag tänkte säga då? Bidraget där med röven, det gick inte så bra. Vårat Jenny Pink-inlägg där på YouTube har ju fan typ 20 000 likes. Det är konstigt inte, när vi har tagit att den heter Opium. Jenny Pink röker Opium. Ja, men precis. Men inte likes i för sig. Jag kollade på tummarna. Just. Det är fett med tummar ner på den där. Åh, nej. Och kommentarer och grejer. Men jag kan inte se det på mobilen. Nej, men konstigt. För att om det står så här Jenny Pink smokes Opium så tror ju alla att de ska få se när jag röker Opium. Ja, men så precis. Alla gör plus ner. Att de tror ju, alla, det är ju massa från utlandet, de tror att det är Pink. Ja. Därför, när de googlar på Pink, eller googlar, YouTuber heter det, på Pink, då blir det liksom, vilken fin tröja då förresten. Tack. Från H&M tror jag. Jag köpte den på rean tror jag. Mm. Jag tror det. Vad fint. Minns inte. Det är lite försynt. Jag har ju tatuerat fingrarna också. Ja. Nu ska vi säga så. Och vad står det? Raw food. raw food står det. Satana, levengod. Yeah. Det står baby doll. Det är efter Courtney Love, hon är Hole. Mm. Låt som heter baby doll. Hold on, I see you little strong girl. I'm glad to be here in Sweden. Now I'm gonna sing a song for you. Nej, fuck men, nej, inte fuck off. Vi var i, vad var det, Stenåsudden och hälsade på Emily, vad heter hon, Dahlberg eller? Ja, när vi var här i Stensåsen. När du pissade i skogen där. Ja, det kommer jag att spela in en film över det. Ja, det var lite roligt. Ja. Det var en lång film, pratade om allt möjligt. Från... spelade vi in någon film i Tyrus, Fältöversten. Mm. Och sen så vi spelade in en film där uppe på toppen när vi var och rejvade. Ja, just det. Och just i Kaknästornet. När vi träffade katten och Anna där första gången. Just det, katten med facet.
Och sen så då den där på thai-båten. Ja, men precis, det var ju opium där. Ja, det var opium. En längre movie, om man säger så. Och det här kommer också bli en jävligt lång. Ja, men precis. Ska vi avrunda? Vi avrundar. Jag har inte mycket mer att säga nu. Nej, inte jag heller. Raw food is the shit. Raw food is the maniac. Raw food. Baby. I'm together. Puss, hej.